Landa på den plats där du befinner dig. Du kan stå, sitta eller ligga. Ta ett djupt andetag. Och på utandetag, känn att du släpper taget om det som du håller fast i. I axlar, skuldror, käkar, händer. Andas in. Kom till nuet. Andas ut. Släpp taget om det du håller fast i kroppen. Andas in. Kom till nuet. Andas ut. Släpp det som du håller fast i kroppen. Se framför dig, eller känn, hur ett knippe av rötter växer ut från ditt hjärta. Ner genom din kropp, genom magen, bäcknet. Ner genom kroppen och ner i marken under dig. Ner i jorden. Du behöver inte anstränga dig. Du kan bara känna hur de sjunker neråt. Rötterna liksom rinner som vatten utan kraft. Gravitationen bara drar dem neråt, helt naturligt. Du kan slappna av. Känn hur rötterna sjunker neråt genom myllan, jorden. Ner i berg och klippor. Djupare ner. Ner genom alla underjordiska sjöar, grottor. Ner. Djupare. Tills berget börjar förbytas mot magma. Den glödheta, brinnande kärnan i jordens centrum. Jordens egen inre sol. Rötterna strömmar in i magman och dricker dess kraft och flödar full av liv och värme upp genom rötterna. Som sav som stiger helt utan ansträngning fylls rötterna upp genom berget, genom de underjordiska grottsystemen, upp genom mylla, sten, jord. Upp och in i din kropp. Upp genom fötter och ben, genom bäcken, mage. Upp och fyller hela din kropp. Bröstet, armar, händer, hals, huvud, ansikte. Du kan nästan smaka den, kraften från jordens inre. Och när din kropp är fylld, fyll lite till och låt utrymmet runt dig också fyllas. Tills du är omgiven av en bubbla av kraft. Känn så hur spindeltrådstunna grenar börjar spira ur ditt hjärta upp. Genom halsen, huvudet och hjässan ut som horn från din
gässa upp tunna grenar upp genom luften, upp mot himlen, ut genom atmosfären, genom rymden. Likt rök eller ånga stiger de utan ansträngning ut i det evigt stora mörka. Och dina grenar sugs mot din moderstjärna, din alldeles egna sol. Färdas genom rymden, når den sol som kallat. Och låt grenarna röra den solen, slingra sig in i den och dricka av dess ljus. Och låt ljuset från den här solen, din moderstjärna, rinna ner genom grenarna, tillbaka genom rymden, ner genom solsystem, genom atmosfären till jorden, förbi moln, ner till din kropp, ner genom din hjässa. Känn den kraften fylla halsen, rinna ner i armar, bröst, mage, bäcken, ben, fötter. Och fyll hela din kropp med sol och stjärnljuset. Och fyll lite till och låt även bubblan runt dig fyllas med den här kraften. Stå i din kraft. Känn hur den kraften, magin, känns rent fysiskt i dig. Känner du den på några särskilda ställen i kroppen? Kanske pirrar? Eller känns på något helt annat sätt? Bara stanna kvar en stund i den här känslan. Och känner du strålar i alla riktningar av den här kraften samtidigt som du fylls på från ovan och nedan. Tillåt dig själv att verkligen stråla ut mot alla håll. Och känn hur magi känns i din kropp. Det här är inte en kraft du behöver hålla fast i. Tvärtom, det är genom att öppna dig för det här flödet mellan ovan och nedan och i din kropp som kraften blir din.